Så ska det handla om en otäck krasch i storslalomens för damerna idag i österrikiska Semmering. Och det var Maria Pietilä Holmner som först såg ut att vara i fin form under sitt första åk. Hon kom in på en fjärde plats, men i andra åket gick någonting fel. Hon kraschade rakt in i en port, tappade balansen, gjorde en frivolt i backen och landningen såg riktigt otäck ut. Björn Geijer som kommenterade tävlingen för TV4 reagerade starkt och sa att det där ser inte bra ut. Pietilä Holmner reste sig dock relativt snabbt efter den här otäcka kraschen, men hon haltade betänkligt på benet när hon gick därifrån, och enligt presschefen för alpina landslaget så har Maria Pietilä Holmner tvingats uppsöka läkarhjälp. Hon är alltså på väg till sjukhus för att undersöka, så det kommer att dröja ytterligare några timmar innan vi har fått besked om vilken skada hon har, och det är framförallt på ena benet eftersom hon haltade därifrån. Vi kan också nämna att slalomdrottningen Mikaela Shiffrin tog hemloppet och det var hennes andra seger i storslalom. Men alltså en otäck krasch precis före mål i andra åket för Maria Pietilä Holmner, och hon har nu uppsökt läkare och vi väntar förstås på besked med hopp om att skadorna inte är omfattande.